förväntat på världens undergång 21 december här? Fanns det förväntningar? Ja, det är bolsjevikens artell i Osperen. Vi ska fortsätta från betala hyra. Så stå ut med trista S. Med eran fruga, med eran kar. Vi ska fortsätta stå ut med det hela. Det bästa vi ska fortsätta stå ut med att driva in pengar och sappa jobb. Hey!
Sorry,